Han har ett mäktigt skott, ett ständigt uppspelshot. Tjänar vitt och blått, Hjalmar Jonssons vänsterfot. En speciell talang, går med autopilot. Ett bombardemang från Hjalmar Jonssons vänsterfot. För han tittar och han riktar, bollen hamnar där han sitter, och den träffar. Det var mening. Gamla Ullevis parkering. Den som missar den är en idiot. Hjalmar Jonssons vänsterfot. Han har en snygg frisyr, och den är klar för spel. Ingen halvmesyr, Filip Haglunds hårgelé. En tvåvägsspelsmaskin, Vasa och Saint-Tropez. Luggen ligger fri med Filip Haglunds hårgelé. Den är kletig, den är smetig. Inget strå får vara spretigt. Det blir segel framför spegeln. Han ser inte ut som Dregen, och den räcker nog till en hel armé. Filip Haglunds hårgelé. Supertrötta kille, för i hemlighet så följer man Mina Wernbloms Instagram. Mina Wernbloms Instagram.